Moseboken kapitel 14. Mose delar på vattnet. När Guds folk lämnade Egypten vandrade de i öknen. Gud gjorde en mycket speciell sak för att hjälpa dem. Han skickade ett högt moln för att hjälpa dem under dagen. Det var väldigt mörkt i öknen och Gud gjorde ett moln till eld. Det var som ett gigantiskt nattljus, så han skickade sin armé för att ansluta sig till israeliterna för att sedan ta dem tillbaka till Egypten. Soldaterna började närma sig med sina vagnar och hästar, mer och mer. Guds folk stannade vid Röda havet. De kunde inte ta sig igenom vattnet. Faraos soldater låg bakom dem och havet framför dem. Således blev Guds folk i stånd att resa ibland om dagen och bland natten. I Egypten hade farao ändrat sig om att låta Guds folk lämna Egypten. Oj, oj, spring iväg! Det verkade för dem att de hade fastnat. Och sedan flyttade Gud det höga molnet bakom dem för att dölja dem från egyptierna. Egyptierna kunde inte se någonting. Molnet fick mörkret att omge dem. Men ljuset sken på Guds folk på andra sidan från molnet. Då lyfte Mose handen över havet och Gud drev havet åt sidan under hela natten. Genom en stark vind splittrades vattnet och bildade en torr passage som leder till andra sidan. Så israeliterna nådde säkert den andra sidan. Men när den egyptiska armén försökte passera på samma väg återvände vattnet till sin plats och täckte soldaterna. Detta var slutet på hela faraos armé. Var inte rädda. Stanna upp och bevittna den frälsning som Herren idag ska ge er. Detta är en vers från Andra Moseboken 14:13.